En fågel som är född i en bur har ingen erfarenhet med omvärlden. Han vet ingenting om den skinande solen, blå himmel eller bergen. Idén att flyga fritt, omgiven av en sådan skönhet, verkar som en grym fantasi. Men Gud vill att jag ska säga dig, utanför din bur av synd, bundenhet och tvång i ditt liv, där finns det en underbar värld som är Guds rike. Och det är ingen fantasi. Det är en verklig värld som du aldrig har känt. En värld av synder förlåtna. Fred med Gud och evigt liv. Villkoret? Omvänd dig från alla dina synder och ta emot Jesus Kristus som din personliga frälsare. Det kommer nu att vara rätt tillfälle att öppna fängelsedörren. Och du är fri, och du blir frälst, och du blir räddad. Välkommen in i Guds rike.